Nej, men jag har ju för fan stängt av ljudet. Jag har stängt av ljudet på capture cardet. När vi körde raffern och grejer. Ah, noob. Ja, huvudsaken var ju att vi kom på det. Att det är mitt fel och ingen annans fel. Så, nu hör vi musik och grejer. Jag är hopplös, säger Celsius. Ja, men det är bättre att det är fel på mig än på spelet. Nu ska vi se här. Först och främst ska vi hitta en färgpalett som passar in. Vi kanske ska... Alltså, det här, tro mig, det här spelet kommer ta tid. Det här är ett långt, långt spel. Och jag kommer behöva er hjälp för att förstå mig på spelet. Har vi någon bra palett här, eller? Vi kan byta palett inför varje stream. Så bara för att vi låser den, så behöver vi liksom inte ha den forever. Men gubben till vänster där kommer vi kolla på otroligt mycket. Jag vet inte om svartvitt kanske skulle funka. Alltså ja, det här är en av mina favorit, men jag vet att många inte gillar den här. Men ja, det blir så klara färger. Många andra är så suddiga liksom. Har vi någon bra förslag här från, framförallt från Jonsson? Var är Little Mac? Jag tror att den svartvita kan bli tråkig i längden, men den kanske kan vara... Kör den du vill. Den här tror... Ah, den kan vara... Ja. Vi har den vanliga här fram till Jonsson säger någonting. Jag gillar svartvit, du kanske ska börja med. Ja, men då så. Då börjar vi med den, så kanske vi byter i morgon. Okej. Okay. Det här spelet har både jag och Jonsson spelat när vi var små. Jonsson får jättegärna skriva i chatten varför han valde Riddick Bow Boxing. Det här spelet har ett karriärsläge som är ganska brutalt, tror jag. Och jag vet att mellan varje besegrad motståndare så får man liksom träna upp sin fighter. För nu ser vi att vi har 33% power, speed, stamina. Och så får man bättre och bättre stats och så möter man bättre och bättre motståndare. Så när vi väl sätter igång det här spelet så vet jag inte riktigt hur det här kommer funka med statsen och sådär. Så att det här blir en sju helvetes resa. Tror jag. Och vi gör som så att vi resetar spelet. Enbart för att jag vill börja få timern och börja rulla här. Så one player match är helt enkelt en single match där man inte gör någonting speciellt. Två player i linkkabel. Begin karriär, då gör vi ny karriär. Och resume karriär. Jag antar att vi knappar in. Ja, men precis. Här är det password och boxer name som går ihop här. Ja, vi ska se Rickard. Jag för mig att det är ganska avancerade kontroller i det här spelet också. Men jag är förvånad om vi klarar av det här under 15 timmar alltså. Det känns som en ganska... Vad ska vi heta? Hur många bokstäver får vi ha? Vi får ha en jävla massa bokstäver. Är det någon som har något bra förslag? Vi kan ju heta... Alltså som Kid Dynamite eller så Iron Mike Tyson. Vi kan ju heta något coolt. Liksom Iron Skitknäkten eller någonting sånt där. Storf. Ja, ah, men det är precis. Vi måste ju heta någonting mer. Iron Storf. Ah, han kan ju heta. Det är för Storfmus. Iron Max Storf. Oj, oj, oj. Bröstbehag. Iron. Mac. Storf. Mr. Storf. Jag gillade Maust Storf, det var bra också. Fröken Fläskläpp. Det finns inga en tyvärr, Jonas. Jag Storf Lundgren. Det var ganska rolig också. Iron Max Storf har ju liksom, den har ju ändå Mike Tyson. Fan, jag måste fixa in Mike Tyson. Jag måste fixa in Mike Tyson emoten tills imorgon igen och den här röda näven vi hade.
Ja, men jag gillar Iron Maxdorf alltså. Nu ska vi se. Hur ser Iron Maxdorf ut? Har han en blond frilla? Är han skallig? Har han... Det där är ju Maxdorf. Han har ju på sig sin sån här... Det är ju sån protective gear liksom. Där är han ju bara trasig. Alltså den med mustaschen. Den var inte dålig. Minns extra körde boxningsspel. Det var riktigt skit när en karaktär blir svagare. Ja, precis. Jag tror att det är något liknande. Här faktiskt skulle jag kunna tro. Jag röstar ju för mustaschen eller han med headgearet där alltså. Snygg och Maxdorf. Warriors frilla med Kasumi. Ja, men var det den du tänkte på där eller? Starsen är ju bra alltså. Muschen är hård. Ja, jag gillar den. Och så ska vi se. Ja, den vita eller mörkgrå. Den vita, fast undrar om bakgrunden kommer att vara kritvit. Så då kan det vara bra att ha lite solbränna. Gör inte Von Kaiser nu. Nej, det är en klädsam wife-beater. Han är väl en vit skotte. Nej, men tjena Larsson. Svush. Tusen tack för resubben. 2-årsjubileum. Hoppas allt är bra med dig Larsson. Vad länge sedan man såg dig här i streamen. Du kanske lurkar mycket. Tusen tack för resubben. Nu har du din chokladlink där i chatten som alla andra. Som alla andra, som många andra har. Nej, vad säger vi? Vit versus grå. Det här vet du, Rickard konverterade från en Twitch Prime-produktion till en nivå 1. Mycket information som kommer här så. Chop chop, Link Hype. Nej, Chocopop stod det. Ja, men jag tror den vita kommer kanske... Den ser lite mer... Alltså, den andra har inga ordentliga konturer. Nej, vi kör den där. Och sen vet jag att man kan ändra på de här. Men jag tror att det är lika bra att börja på mitten. Så där har vi det först. Nej, jag kan inte skriva de här lösenorden. Den grå ser lite player 2 ut. Ja, men det håller jag med om faktiskt. Jag ska faktiskt fota lösenorden här. Jag kan inte hålla på och skriva upp alla de här. Iron Maxdorf. Nu börjar hans legacy. Så vi är längst ner på listan här. Iron Maxdorf. Vi får alltså möta Jamie Thorley. Ralph Mahler. Men de här med... De utsuddade ansiktena får vi inte. Så vi ska ta och börja. Vi ska börja slåss mot den här killen här. Och sen ska vi dessutom... Ja, det ska vi göra sen. För jag tror det är som Burk skriver att... jag tror vi kommer förlora stats när vi förlorar en mot en motståndare. Du tänker inte sitta storflös i helgen? Nej. Det förstår jag, Rickard. Får lurka dig med FF Dailies. Ja, men du är så välkommen så. Återigen, det är ingen musik här. Men vi kanske skulle ta lite punch-out-musik ikväll. Om vi hittar någon... I och för sig, jag kanske inte... Nej, det är förberedat tills imorgon. Vi måste komma igång med det här spelet nu. Vi börjar där. Jag hoppas att musiken inte är för hög. För tanken är att det ska vara lite bakgrundsmusik. För att det inte... Finns någon musik i spelet. Så hoppas att den här musiken inte är för hög. Gabby J! BA! Okej, då börjar vi. Då börjar vi Iron Maxdorfs resa mot Riddick Bowe. Skrev, fick vi med Jonsson. Varför han hade valt spelet? Nej. Jag tror inte, annars får du skriva det igen där. Vunnit, ja precis. Fight on. Okej, så det här är vad vi ska göra 15 timmar nu. Nu ska vi se, där har vi en. Uppåt ger oss en krok. Okej, så bakåt är samma som... Man kan slå höger, vänster. Man kan slå... Oh, jävlar. Så mätarna där nere är inte liv, det är stamina. Så det är inte alls som punch-out det här, utan det här är mer en boxningssimulator. Så jag tror... Ja, precis, man kan blocka. Och sen, ja, man kör 12 runder då och räknar poäng om man inte får KO.
Så det här, ja. Det här kommer bli en jävla resa, bara så du vet. Och till slut så, ja, ni som sagt, jag minns mycket från det här spelet när jag var liten, men till slut så kommer man alltså börja tappa. Ni ser den, ja men precis, om ni kollar på hans mätare nu, så ser ni att det finns en liten grå bar till höger där nu som visar att han kommer liksom inte få tillbaka den där staminan. Så de blir liksom tröttare och tröttare. Så det här är ju simulatorspel deluxe alltså. Punch-Out är liksom mer action, och det här är ju... Tjena Tipex! Välkommen, tack för biten! Sticky move! Jag slår rakt igenom. Hit him in the ballocks! Kan man arrangera läggmatcher också? Fördelen är ju att vi har ett password. Jag har även mer teorier vi ska prova i det här spelet. Som att om vi är på väg att förlora, vad händer när vi tar quit här? Kommer det räknas som en förlust, eller vad händer då liksom? Så ja, nu i början är det nog bara att lära sig spelet alltså. Verkar mer avancerat än Muhammad Alis bok som jag lirade på Gameboy när jag var liten. Ja, det här är nog rätt avancerat. Så här ser man liksom, jag har 140... Jag kan inte ha slagit 140 gånger. Jo, kanske jag gjorde 35%, 10 poäng. Bit i örat, det är ingenting som Iron Max Dorf pysslar med alltså. Han kallas ju för Iron. The Iron Storf. Men han heter ju Max Storf i efternamn. Så alla som har små anekdoter att berätta om Iron Max Storf, ni är ju välkomna alltså. Hur kom det sig att han började boxas? Den biten av hans legacy har jag inte koll på. Så det är någon som kan bakgrunds... Och den där uppercutten! Varför har han sin mustasch? Är det för att hedra någon? För att förvirra motståndaren? Eller använder han något olagligt preparat som han smörjer in sin mustasch i innan matcherna? Ja men precis, man vilar ju mellan ronderna. Så till slut så... Man kan, spelar man bra kan man få tillbaka sin mätare där. Han var väl uppvuxen på en trådare och tillbringade helgkvällarna i den skumma handkvarteren i Normandie. 17 bröder! Och satan, det visste jag inte. Vad gjorde resten av Max Storf-klanen då liksom? Det är ju fruktansvärt många Max Storfar, och så har man inte hört talas om någon annan än honom. Där stod det hoppsparkande save Savate fighters i varje gatuhörn, så Iron fick lära sig att boxas eller dö. I Normandie, vet du. Han är inte mycket för att blocka den här killen, han... Det är all out för Storfen eller inget alls. De blev fiender i Castlevania. Så man kan ju jabba och så här liksom. Och det lustiga är att... Om ni kollar noga här nu så kan jag visa att man slår till och med höger och vänster arm. Och det gör att när de blockar högt så kan man... Då blockar de på en sida. Så om jag slår höger och vänster så ser ni att den andra träffar. För han blockar liksom ena sidan av huvudet. Så man måste hålla på att alternera slagen också. Sen kan man typ komboa magslag med en uppercut och grejer och det, ja... Tänk på att våra stats är väldigt dåliga just nu för att vi är längst ner i listan liksom. Men detta är ju superintressant. Ja men det är ganska... Fan, blocka med en hand. Ja, det... Alltså man kan ju blocka med två så här. Så det är bara att börja spela det här Venomix, vet du. Jag tror som sagt att det här kommer bli en jävla resa. Det kommer ta lång tid. Och ju mer tips vi kan få in desto bättre. Jag vet att i Bloody Candy, a.k.a. Baltic Gaming, ändrade reglerna i sin genomspelning. Han lade ner Career Mode.
och valde att köra en, han ville bara vinna mot Riddick Bowe och körde one player läget. Så han gav upp karriärsläget efter 5 timmar, tror jag det var. Är vi inställda på 15 timmar så kan vi göra ett beslut efter de 15 timmarna. Så det innebär ju Riddick Bowe boxing hela nästa vecka med största sannolikhet. Och förmodligen veckan efter det också kan det nog bli klart. Det är klurigt att få in uppercuts. Men jag tror vi är för långsamma för det. Tror inte att Kalkyl var känd som Savate Fighter. Savate är fransk boxning eller hoppsparksboxning. Åh jävlar. Jaha. Okej, ja. Så det är någon form av kickboxning typ. Förutom block Bruce Lee. Ja. Att Iron Bearman har hört ett rykte om att Iron en gång slogs ner 10 svartbältade karatekillar med en hand samtidigt som han åt haggis och drack en Guinness. Det är ganska bra faktiskt. Fan, fick du KO i andra ronden, Jonsson? Du... Det... Vad fan gjorde du då? Jag skyller på att vi sitter och byter historier om Iron Max Storff här. Hans mustasch ser ut som en upp- och nervänd Storffmus. Ett ökänt släktdrag i familjen. Aje. Kom igen nu då. Nu hörde Iron Max Storff här att hans värsta motståndare som är uppemot titeln Jonsson fick KO på sin första motståndare, så nu vill han visa att han kan sätta en KO också. Så jag tycker lite synd om hans motståndare nu. Iron Max Storff har visat vid flera tillfällen att han kan explodera. Och får han in sina uppercuts, då är det synd om motståndarna. Nej, vet du. Höger, vänster, höger, vänster, höger. Han slutar inte slå. Han är en maskin. Där har vi. Publiken helt vild. Det var mer än jag kände till, Burkman. Ja, ni pratade om. Sen lyckades på något sätt slå en kul sig själv. Som ofta förr så passar man också att prova detta inne på match 3. Och satan vad snabb du är då, Rosby. Men det är bra. Jag behöver alla tips jag kan i det här. Men han är beslutsam nu. 12 sekunder kvar i ronden. Kommer vi få ner han en gång till? Nej! Fan att uppercutten missade. Kommer lyckas snacka om den här matchen i efterhand. Vem tar titeln? Vem är den här Max Storff? Varför kallas han för Iron? Vad händer? Tjena Lars, välkommen. Ja, vi leder poängen i alla fall i 5:e ronden här. Jag skulle kunna tro att vår motståndare börjar bli ganska trött. Det här, alltså slå varannat slag verkar vara ganska bra strategi. Är det någon som har hittat någon annan strategi? Men jag vill hela tiden slå varannan gång. Ah! Oh, där har vi, vet du. Nu kommer snart KO nummer 2. Tjena Lash Ding, välkommen. Tack för att du följde streamen också. Välkommen till Riddick Bowe Boxing, ett boxningsspel på Gameboy. Vi har precis påbörjat vår resa. Perfekt musik till allvarlig boxningsmatch. Ja, verkligen. Vad skriver du, Rosepig? Fick KO i match 2 med en sekund kvar, rond 2. Satan vad ni... Och ni ligger på då. Det här det händer, säger Rickard. Ja. Det här spelet uppskattar vi kommer ta en 15 timmar eller någonting. Men jag blir ju tårögd när jag tänker på att det sitter mer folk i chatten och spelar det här just nu. Det är fantastiskt. Kom igen då. Hur slår ni ner motståndarna? Varför?
Varför slår jag inte ner dem för? Kunde han inte åka på den uppercutten? Irons favoritbakelse är enligt 10 av hans bröder croissant. Enligt 7 andra är det banana split. Jag har precis motståndare. Bara hackar ner samma bit med 17 seconds. Vad händer? Tar vi han eller? Nej, den här jäveln reser sig upp hela tiden. Alltså, tånta han mig? Är han på riktigt? Double Dragon musik nu, vet du. Kör vi. Ja, just det. Visste ni att Iron Maxdorf en gång dejtade Linda? Från Double Dragon. Det är någonting som han inte vill prata om. Ja, men eller hur, Roddy? Tjena. Så betalar matchen så måste nog bli en 18-årig på den här stream. Annars blir nog band på kanalen. Kör block, slå hela tiden. Hit him in the bimmy. Ändrar ni statsen något på gubbarna i början eller nej? Irons tårar kan bota cancer. Synd bara att han aldrig gråter. Det var så fan, Bearman. Ja, det börjar bli lite legendsnack om man är alltså. Jag kör mycket uppercuts och alternerar vänster höger. Vet inte om det är rätt taktik. Jag ändrade statsen så jag fick mer power. Ja, men då kanske vi... Man får ju lite power-up mellan runderna. Det kanske är bra att gå power. Ja, okej. Okay, men uppercuts funkar rätt bra faktiskt. Oh, så blir Pokémon-musik när vi slår ner han. Jag är här så jag kan lära mig svenska bättre. Lycka till att spela bra spel. Ja, men då så. KO! Iron Maxdorf. Överlägsen. I sin första match. Väntar med spänning på filmatiseringen. Det förstår jag. Så nu... Nu får vi välja här då. Om vi ska få mera power. Om vi ska hoppa hopprep och få mera stamina. Om vi ska använda speed boots. Undrar om vi ska gå powervägen. Free weights, good for developing power, but limited. Om vi kör power där som Jonsson hade gått. Power! Så tror jag ju att vi behöver ett nytt password för varje. Hela min telefon kommer att vara full med såna här. Och sen vill jag, nu vill jag ju, fan. Jag vill även fota statsen här för att kolla liksom hur det ser ut. För jag kan ju tro så här. Nu får vi lov att möta Brian Haworth och Mr. Fitzwilliams. Han där har ju mycket sämre stats än vad han har. Men vad händer om vi slåss mot Mean Mike Lamb? Kommer vi liksom kunna powerlevela Iron Maxdorf genom att slåss mot sämre motstånd så att vi liksom får bättre stats? Förstår ni vad jag menar? Jag tror att det är därför jag fotar statsen här, för jag tänker på det som Burkman skrev att när Exlo körde Holyfield så tappade han stats när han förlorade, men i praktiken behöver vi aldrig förlora eftersom att vi har ett password, så vi kan alltid återvända till våra password. Bring the lamb to the slaughter. Vi testade att slåss mot rank nummer 25 där. Han har slåss 14 gånger och vunnit 11. Så vi är rank 24 nu. Om vi besegrar han så är min plan att vi kommer förmodligen få mer stats men inte gå upp i rank. Så nu kör vi Jonssons uppercut-stratt där och ser vad som händer. Oh, jävlar, han är bara. Shaggy. Så nu är vi lite... Alltså våra stats är ju bättre nu i den här matchen än förra. Okej, uppercuts... Känns... Jävligt
starkt än så länge. Da-na-na. Ja, det är Bob Charlie, PA. Da-na-na-na-na-na. Float like a storm moose, sting like a bee. Åh, oh, han tåntar Iron Max Storf. Det skulle han inte ha gjort. Kaxiga. Okej, uppercuts verkar ju vara rätt starkt. Så här börjar ni spelet. Ja, jag är rätt i tånten, ja. Vad fan, han kan inte stå och tånta mig. Ja, men tjena mittbena. Mr. Lamm. Du kommer ju rika, alltså. 3 KOs i första. Ja, då blev det en TKO såklart. Ja, vi måste in med boxningsemoten till Simon alltså. Huh. Är det svett eller blod? Det är svett såklart. Så då har vi heavy bag, a useful all around workout, especially good for developing power. Där har vi sports drink, isotonic drink for fast recovery from training. Eller speed boost. Ja, men vi kör på power. More power. Så nu ska vi jämföra statsen här. Vi är fortfarande rank 24. Vi har 2 vinster. Power gick lika långt som till OT förut. Så vi har ju fått liksom en halv bokstav mera power. Speed. Ser, speed och stamina har egentligen inte ändrat på sig något större. Jag skulle vilja påstå att de står helt stilla. Ja, kanske någon. Vi kanske till och med hade lite mer speed och stamina. Du ser statsen och röker in. Ja, men precis, Rosepig. Men jag tror att vi tappar stats också mellan matcherna. Så jag tror inte vi kan powerlevela på en dålig motståndare så att säga. Men jag vill testa igen. Alltså i och för sig den här. Vi kör mot 23an här. För han har bara bra stamina. Så vi kör lite svårare motstånd här. Da-na-na-na-na. Vi fortsätter att uppercutta så länge det går. Framförallt så har vi byggt vår karaktär med att vi är starka. Herregud, han är... Ja, nu satte han igång. Toasty! Ass. Okej, när jag slår lågt, då vill han börja slå lågt. Kolla här nu slår jag lågt. Då vill han liksom börja mata låga slag. Så frågan är om vi kan utnyttja det på något sätt. Så om vi slår lågt. 4 slag kom det efter vi slog lågt. Vi slår lågt.
En, två, tre, fyra. Vi slår lågt. Nej, okej. Okay. Där bröt han sitt mönster. Vi slår lågt. Nej. Smack, smack, poa, poa! Inte riktigt punch out. Nej, det här är mer en simulator än en... ett sånt spel. I must break you. Every bit as good as punch out and faster. Fantastiskt kul, Rickard. Fick min första KO i tredje ronden på första gubben. Men snyggt, går det lova. Tjena, Hella. Nu är födelsedagsbarnet här, så jag önskar mig att Kung Hiro spelar Dragon Slayer. Fyller år idag, Hella. Är det sant? Grattis, grattis på födelsedagen. Så vet jag att chatten kommer haka efter där också. Hellan, vet du. Du. If he dies, he dies. Ja, idag fyller jag 25 igen. Fan, du har gjort det några år, Hellan, eller? Har du haft en bra födelsedag? Grattis, Derek. Alltså, ibland tar man ordentligt med stamina på dem. Jag ser inte fram emot när motståndet blir så svårt att vi inte kan hantera det, alltså. Just nu så känns det som vi är den bättre. Sen är ju frågan hur bra speed är också. Om vi... Så nu liksom när jag bara slår han, då får han ju ingen chans att... liksom komma tillbaka in i matchen. Den vanliga jabben är såklart ett långt slag, vilket man ska utnyttja när han hukar sig sådär. För då avbryter man den där. Har målat lite Hyrule Cave, fått upp mera snässpel på väggen, snyggt. Manligaste spel här, detta skulle jag ha fått tåga i sin färgklass Gameboy. Kick his ass. Det här är Trip World, Cordova, vi nyss hörde. Saknar du Star Tropic? Ja, men jag tror det här spelet kan bli rätt spännande när vi kommer längre in i det. Just nu så är vi ju rank 24 av 25 liksom. Men när vi börjar möta det tyngre motståndet, då tror jag det kan bli lite top rank tennis svettigt där. Eller jag hoppas det. Åh, oh, jävlar i mig. Yes! Yes! Där har vi den. Det är som man säger. Yes. Speedmas. Ja, du vet att det här kommer ett bra spel, Speedmas. Där får vi KO på han, eller? Nej. Han kommer upp på nian. Storfötter, han bara går på uppercutsen. Nej. Vad har vi? Jag vet inte riktigt om jag har utforskat alla olika slagkombinationer. Och satan, han är retaliatare. Där ute. Uppercut från helvetet. Åh, oh, nej. Fan, hade det varit ett rakt slag så hade vi slått ner honom.
Man tar ju typ stamina när man slår också. Stamina är nog en viktigare stats än vad vi tror. Spelar mycket round 3, enda boxen spelar 4 personer. Ja, jag spelar round 3 också, tyckte det var nice, det kommer jag ihåg. Nu börjar motståndaren bli hyfsat tröttare i alla fall, så att det... Smack. Hittills vinner vi den här matchen på poäng, men ja, det är ju några ronder kvar. Oh, jag skulle göra uppercut där. Du vet, en av Gameboys absolut bästa låtar från Wario Land 2. Creditslåten. Det här är musik på hög nivå. Ah, den där funkar ju bra. Slå i magen och sen direkt i fejan. Ja, precis. Donationsmusik. Nej, kartan. Jag vet inte om man kan utnyttja att man vet att de står mot repen eller sådär. Men det är ju ganska fokuserat. Okej, den här... Magen, huvud. Mage, huvud. Sen kanske man kan blanda in en random... Uppercut! Den där ställer han sig upp, alltså. Det har jag ju svårt att tro. KO! Så nu borde vi ha blivit rank 23. Ultra, ultra, ultra. Alltså jag vet inte om vi tappar stats, alltså. Vad du hade i stats förra träningen. Då gick ju staminan. Ja men kolla, vi har tappat stamina. Ja. Så frågan är om vi måste liksom hålla, om vi fortsätter gå power nu, då kommer vi nog bara bli starkare och starkare. Så jag tycker att den här kanske förmodligen är en bra. Ja, jag tror det är svårt att... Ja. Precis, nu är vi rank 23 här nu då. 21an... Ska vi tar dem i ordning bara. Vi ser hur det går. Vi kollar, ja men ser statsen här. Här börjar rank 16, han där är ju hemskt om man ser statsen. Sen håller de sig på ganska samma stats hela vägen. Och här börjar de ju bli maxstatsare liksom. Här är det ju förmodligen ett ganska tungt. Så det kanske inte gynnar oss att spela mot enklare motstånd, så att säga. Utan vi kör näst på tur helt enkelt. 22 här, han är stark som satan.
Okej, magen, huvudet. Alltså det enda jag gör är att jag trycker neråt och slag. Och sen fortsätter jag trycka på samma. Jag byter inte håll eller någonting. Utan jag smattrar på B-knappen hela tiden här. Så connectar magen så sitter nästan huvudet garanterat skulle jag vilja påstå. Nu kan det ha med motståndarens speed att göra också. Så om vi kommer till snabbare motståndare så kanske de hinner agera på det här. Tär ner deras HP sakta men säkert skulle jag vilja påstå. Det är Dorf, ja. Där har nog tagit lite inspirationer från här och var, alltså det tror jag. Nej, men vad tror ni då? Vad tror ni om Riddick Bowe Boxing? Blir det här Kirby's Dream Land igen, eller kommer det ta längre tid än Punch Out? Det tror jag det kommer göra. Punch Out har jag spelat så pass mycket. Det här har jag inte spelat. Jag kommer ihåg att jag satt och skapade nya gubbar hela tiden när jag körde det här som ung. Men jag kan inte minnas att jag antecknade password och sådär. Så det fattar jag nog inte att det fanns ens. Men ja, magen, huvudet utan era uppercuts känns som en bra få ner deras HP-stratt bara. Sen retaliater de mot jävlar. Nytt boxel, 10-10 spel. Det får gärna så lång tid. Det här vet du, 10 poäng. Det är viktigt att sätta mycket slag och sådär så att vi inte slår i luften också. För då kan vi ju förlora på poäng helt plötsligt. Så jag menar den här. Hopp. När vi slår han i magen hela tiden, då får vi ju träffa liksom. Så nu börjar jag ju gilla teorin om att kanske prioritera speed en del. För att den här kombon ska sitta. Även om vi inte slår ner motståndarna så behöver vi poäng för att vinna på poäng. Ja, vi ska besegra Riddick Bowe som står längst upp Rose Bean. Boxel. Sänk en Dessestorf. Så vi ska bli number one, vet du. Som sagt, Belthic Gaming vet jag ändrade sitt mål. Han efter 5 timmar. Eller typ efter kanske 4 timmar. Då tänkte han att nej. Jag kommer aldrig, eller det kommer ta för lång tid att klara av karriärsläget. Så han körde bara mot Riddick Bowe i one versus one. Men återigen, den här slår i magen, slår i huvudstratten, sitter riktigt bra alltså. Jag gillar att motståndaren får typ alltid 8 eller 9 och jag får 10. Jag har aldrig sett att de ger liksom 5 eller sådär, utan det. Nej, ta det lugnt. Ha, vilka kombinationer va? Alltså det är rätt bra spelkontroll i det här spelet. Man har verkligen koll på vad man gör med boxaren. Lätt att du får den här när du knockar Bowe. Ja, den där är snygg. Åh nej, han kom upp igen här, vet du. Du kommer inte ha en chans nu. Nej, för fan. Han interceptade den där.
Bam och boom. Ja, det är förvånansvärt bra känsla i det här spelet alltså. Man har grym kontroll på fighten, känner jag. Sen om det blir hysteriskt mycket svårare, det kan jag inte svara på. Liksom. Jag gillar det faktum att ta reda på hur du ligger på engelska i pauserna. Snacka om man kan. Ja, men exakt! Precis strax sen, så man behöver ju inte gå efter en KO liksom. Utan helt plötsligt så kan man faktiskt vinna på poäng. Ja, jag såg hans glädjerus där. Nu ska vi se, vad har vi här nu då? Den här energidrycken ser ju rätt bra ut faktiskt. Den ger rätt mycket på varje. Bara speed, alltså vi, ja nej, jag tror vi kör en energidryck där. Vi hinner en fight till, tycker jag. Så länge motståndet är ungefär samma så. Så då kör vi mot Patrick Murphy, plats 21. Dagens sista fight. Om exempelvis Rosepig eller Jonsson eller någon annan spelar utanför streamen och upptäcker något häftigt med det här spelet, så skriv jättegärna i Discord eller någonting. Som sagt, jag tror att det här spelet som kommer ta så pass lång tid, så att om vi upptäcker någonting som kan vara vitalt för genomspelningen, så tar jag mer än gärna de tipsen med mig. Bara den här uppercut-stratten var ju ganska solid också liksom. Ja, precis. Den här funkar ju väldigt bra i hörnan där. Vi sa där uppe med kartan att den kanske inte... Men nu kan han ju inte backa lika mycket när vi slår han i magen där. Eller rättare sagt, han kan inte backa alls. Och därför så funkar maghuvudslaget ännu bättre. För annars så åker han liksom bak lite. Så jag blockar ju oförskämt lite alltså. Frågan är hur det kommer påverkas senare i spelet. Ja, jag gillar att när man typ får in en ganska skön så här femslagskombination eller någonting, då gör typ det femte slaget lite mer skada. Rickard tar av sig byxorna, bara så ni vet. Ja, men jag är imponerad, Slusk, verkligen. Ja, men nu mixar vi lite för streamen. Street Fighter Tax, in med dem i hörnen. Ja, precis. Precis. 10-9, vet du. Hur många? Okej, vi sätter 60% av slagen. Han sätter 50%. Vi missar rätt mycket ändå, alltså. Av slagen är inte alls mycket, egentligen. Ja, men vänta nu. Ett blockat slag är lika med en miss, eller? Hur fan funkar det i boxning? Det har jag ingen koll på. Jag gillar när de faktiskt... När de kör den där, när de går garden. För då, det är typ gratis kombination i magen. Endast, ja precis. Då är det inte konstigt att vi sätter 60%. Då är jag nöjd med 60%. Klockan är 21 som sagt. Vi kör klart den här fighten innan vi stänger av för idag. En bra start på Riddick Bowe Boxing ändå. Det känns som, generellt sett så är det positiva tankar inför det här spelet. Men om motståndet börjar bli snabbare, tyngre, så tror jag ändå det här kan bli en lång resa.
Det är så här liksom, nu börjar han retaliate där. Jag vet inte riktigt hur jag ska agera på det. Där fick vi en massa med slag. Ja, men nu ryker du i mattan. För fan. Och där hann han och slå tillbaka. Nio. KO. Mwah. Beautiful. Andra rundan. Första matchen har ju typ gått sämst. Får vi spara? Okej. Okay. Ja, men kolla här då. En all-round workout. Den som bara ger power är ju rätt dålig alltså. Alltså energidrycken ser ju jävligt bra ut. Ja, men precis Lusk, när vi måste vara lite defensiva. Där har vi dagens stream avklarad. Little Sam som mötte på andra streamen. Men ja, jag fick för mig att det skulle vara svårare att spela vad det var, men det var det inte. Grymt, vi fortsätter med Riddick Bowe Boxing imorgon. Nu har vi nosat på spelet. Imorgon kommer vi få se what the fuss is all about. Och återigen Belthic Gaming, a.k.a. Blood Candy, ändrade sina regler efter 4-5 timmar. Så vi kommer nog stöta på en ganska hård vägg här imorgon. Jag gillar det svartvita filtret på det här spelet också. Ja, vi ser om vi provar något annat imorgon, men jag tycker det passar rätt bra i det här spelet faktiskt. Ja, jag vet, passwordsen är jättejobbiga, men ja, vi får se hur det... Vi har ju inte testat och quittat den matchen. Det borde vi göra imorgon. Vad händer när man quittar en match? Kommer vi... För jag tänker om vi blir nernockade. Vad händer då? Räknas det som en förlust och sådär? Ja, det måste vi prova imorgon. Hur det faktiskt funkar. Tack för ikväll allihopa. Ja, men eller hur Jonsson? Bra start på Riddick. Det ska bli grymt spännande att se fortsättningen här. Riddick blir tagare. Spelet efter Riddick är ju Turtles 1 till näst. Ett spel jag har spelat väldigt mycket men aldrig klarat av. Så vi har goa grejer att se fram emot. Helt klart. Tack för ikväll. Rosepig, vi syns imorgon. Tack. Burkman Traxan, Suns Retro Comic Dude, Belysning, Venomix. Grym start på boxningkarriären. Tack för kväll, Kassettman Gekos, Siva Erik, Celsius, Werewolf, Cordova, Sellusk, Menak för ikväll, Kotten, eller hur, goa grejer. Och Hellan, födelsedagsbarnet, kom in en snabbis och titta också. Idag blir det ingen host, idag blir det bara att ta det lugnt, slappna av. Tack för idag, syns imorgon. Ciao!